Nu ska vi gå på en liten örtvandring, tänkte jag. Många kanske tror att det är för sent att plocka läkeväxter nu i september. Men jag lovar, det finns massor med läkeväxter kvar. Så även om du inte har hunnit plocka en enda läkeväxt i sommar ännu, så kommer jag visa dig på den här örtvandringen hur du kan bygga upp ett fantastiskt apotek nu inför hösten och vintern för att tackla förkylning och influensa. Så häng med! Här har vi hittat hallonblad. Hallonbladen är stärkande och inflammationshämmande och kan hjälpa oss vid exempelvis ont i halsen och feber. Så vid behov så kan vi koka oss en kopp te. Här har vi brännässla. Brännässlan är väldigt rik på vitaminer och mineraler och stöttar kroppen vid sjukdom. Den är också urindrivande, så den hjälper kroppen att snabbare rensa ut sjukdomen. Den kan också vara en god hjälp vid urinvägsinfektion. Och för bästa effekt så dricker vi te på brännässlan flera gånger om dagen. Det vi ska tänka på med brännässla är att vi inte får plocka den nära en trafikerad väg eller gödselstackar, då nässlan drar till sig väldigt mycket avgaser och nitriter. Och om du gillar sådana här videos om naturlig medicin och bra mat och hur vi kan ta hand om oss själva på ett bra sätt, så prenumerera gärna på min kanal och glöm inte att gilla den här videon. Här har vi slånbär. Slånbären är väldigt rika på C-vitamin och andra antioxidanter, så de kan hjälpa oss med återhämtning ifall vi känner oss väldigt trötta och utmattade, exempelvis efter en förkylning eller influensa. Vi kan antingen koka te, saft eller göra sirap av slånbären, och det allra bästa är att använda dem efter första frostknäppen eller plocka dem nu och lägga dem en stund i frysen innan vi använder dem. Vi kan också göra ett avkok på slånbär och gurgla med detta vid ont i halsen. Här har vi hittat groblad. Grobladen är jättefina att använda vid hosta och alla typer av luftvägsinfektioner. De dämpar också slem. Och vi kan också göra ett avkok och gurgla med groblad ifall vi får blåsor i munnen vid förkylning. Får du dessutom munsår så kan du ta ett blad och krossa det och lägga direkt på såret. Här har vi enbär. Enbären är väldigt effektiva vid hosta och de är också slemlösande. De kan också vara en god hjälp vid urinvägsinfektion. Men det finns en sak som vi verkligen måste tänka på när det kommer till enbär, och det är att de är väldigt starka för njurarna. Så om vi har problem med njurarna så ska vi helt och hållet undvika enbär, och vi ska inte använda dem i höga doser under lång tid. Men som en kort kur så kan enbär vara väldigt effektiv vid både hosta och urinvägsinfektion. Här har vi hittat rödklöver. Rödklövern kan hjälpa till vid hosta och irriterade luftvägar, och den verkar också slemlösande. Men det finns några saker som vi behöver tänka på när det kommer till rödklöver, och det är att den är en baljväxt. Så om du är allergisk mot baljväxter så ska du inte använda det av rödklöver. Den innehåller också rikligt med fytohormon som liknar vårt eget östrogen, vilket betyder att vi ska vara restriktiva med att ge den till barn. Vi ska inte heller ge den för ofta till våra män. Och om du är en kvinna i fertil ålder så kan du få bieffekter såsom ömmande bröst eller vaginala blödningar vid upprepad användning. Rödklövern passar egentligen allra bäst för dig som är kvinna i övergångsåldern eller har kommit förbi den. Här har vi maskrosblad. Maskrosblad är väldigt bra på att hjälpa kroppen att avgifta sig, och de stödjer också våran lever. De kan alltså hjälpa kroppen att snabba på sjukdomsförloppet och hjälper till med återhämtning efter infektion. Saffran! Hej älskling! Och här hittade vi min katt, Saffran. Han är världens underbaraste. Men vi hittade också en massa fin daggkåpa. Och daggkåpan är fantastisk att ha vid ont i halsen. Och då gör man ett avkok med daggkåpa och sen så gurglar man med det här långt ner i halsen. Ofta behöver man gurgla ungefär 5-6 gånger, och då känner man att det lossas slem. Och efter att man känner att det lossas slem, då kan man gurgla ett par gånger till. Och efter det här så brukar svalget vara helt bedövat. Ibland så räcker det med en enda behandling, men ibland kan man behöva upprepa kuren. Daggkåpa är också jättefin att ha hemma ifall vi får maginfluensa. Eftersom att den är så sammandragande så kan den vara en god hjälp vid diarré. Här har vi massor med vackra fläderbär. Jag var här och plockade igår och jag känner mig jätteglad för att ha en så potent medicin hemma i höst och vinter som verkligen tacklar förkylning och influensa.
Jag brukar göra en sirap av mina fläderbär och därför tycker jag att det är perfekt att lägga dem i frysen, för då kan jag ta fram så mycket som jag behöver åt gången. Det är också väldigt effektivt att göra avkok på fläderbären och spraya i halsen vid inflammation i svalget. Men det finns några saker som vi behöver tänka på när det kommer till fläder och fläderbär. Och det är att det finns giftiga sorters fläder, så det är viktigt att vi plockar rätt sort. Jag tycker att det enklaste sättet att skilja dem åt är att ta en klase och lägga den i handen. Om den kan stå platt i din hand, då vet du att det är en äkta fläder. För de giftiga sorterna är mer toppiga. Det är också viktigt att känna till att även den äkta flädern är giftig på alla delar utom just blommor och bär. Men det är väldigt viktigt att vi bara plockar helt svarta bär, för fläderbär innehåller ett ämne som heter lektiner och det är ett väldigt starkt växtgift. Så i de omogna bären är det alldeles för hög koncentration av lektiner. Men även de svarta bären måste vi tillaga på rätt sätt för att kunna använda dem. Det betyder att vi måste koka dem i minst 30 minuter, för att annars så kan vi få väldigt starkt magknip, illamående och diarré. Och nu är jag tillbaka hemma i min trädgård och jag tänkte avsluta den här videon med pepparmynta. Även om det är en odlad växt så är den väldigt lättillgänglig. Pepparmynta är jättefin att använda i förkylningssammanhang, för den öppnar upp luftvägarna. Så den kan hjälpa oss både vid hosta och nästäppa. Och vi kan använda den antingen som ångbad eller som te. Den är också fin att ha vid huvudvärk, och om du skulle drabbas av maginfluensa och ha illamående så kan du antingen lukta på pepparmynta eller dricka te på den. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Hoppas att du tyckte om den och att du känner dig inspirerad. Berätta gärna för mig om du lärde dig någonting nytt och vad du plockar just nu. Vi ses snart igen. Ha det så gott så länge. Hej då!